kläder i skola idag. Mm, jag har vaknat och då ser jag ut så här. Jag har två flätor när jag sover. Och jag har bytt om då. Så, det första jag gör är att ta flätorna. Vips! Nu är det borta. Japp. Jag har tagit bort det nu. Det ser håret ut så här. Och nu tänker jag sminka mig lite. Jag tänker använda den här concealern från som jag gjorde igår då. Från hemma. Om ni hör någonting så är det jag som tittar på TV. Så. Vart är spegeln? Jag måste bara smeta in det. Den är jättebra. Den funkar ju. Ser ni? Nu tar jag då lite rå, eller inte rå, men puder från Isidore. Alltså den här använder man som rå och puder. Men vi kan ju titta exakt vad det är. Ja, det är rouge. Nej, det är puder och rouge då. Ja. Så. Jag lägger det ner under. Ja, jag kan säga till när jag är färdig med det här. Så, nu har jag satt på det då. Det ser ut så här. Det här är nästan helt borta. Jag hade väldigt mycket. Ja, nu tycker jag bara att ta en liten ögonskugga. Jag har svart tröja på mig under. Den här är bara så jag ska ha när jag går ut. Och nu fryser jag så. Jag har en svart tröja på mig. Ja, och då tänker jag använda en mörk ögonskugga. Förlåt, jag sa det lite dåligt. Jag tänker använda den här lilan. Med den här. Från H&M Lindex. H&M. Alltid när jag vaknar brukar jag sätta på TVn. För att då känner jag mig mindre själv eftersom pappa går och jobbar tidigt. Alltså till skolan brukar jag använda väldigt vit sminkning. Men nu tänker jag använda lite mörk. Eftersom... ja. Jag vill ha det så. Kanske ska sänka lite, eller hur? Oj, förlåt. Det var bara jag råkade trycka på en knapp. På TV:n, så jag måste installera en sak. Råka trycka på fel knapp. Mm. Det
smetar vi in det med händerna. Ja, nu det vi ska göra nu, det är böja ögonfransarna. Och jag ska bara stänga den här. Nu ser det ut så här. Nu ska jag använda lite mascara. Och det är Black AB1W. Ser ni vad jag fokuserar bra? Så lägger vi på lite där. Det här kommer ta lite lång tid, så jag ser till när jag är färdig. Så. Nu har jag gjort det. Jag har inte så långa ögonfransar. Så det syns kanske inte. Sen tar jag det här igen då. För att då böjs de mera. Men då böjer jag bara dem en gång så här. Och sen slut. Jag räknar inte bara. Eftersom de ändå redan är hårda, då böjs de väldigt snabbt. Men det ögat syns nu. Det är dåligt ljus här. Sen när du har gjort färdigt det, så kan du ta lite den här igen, fast då använder du det som rouge. Så tror jag det är färdigt, eller? Så, nu har jag sminkat mig. Det här är bara en enkel skolsminkning. Till läpparna och mindre så har jag bara lite läppglans. Ja, så det här är min sminkning då. Och ja, det här är min skolrutin. Jag kommer fortsätta nu. Sen när jag går ut och när jag äter och det. Så då ses vi. Hej! Ja, nu ska jag äta. Och då ska jag äta det. Det är så här komplex. Det är så här kockpops. Eller något sånt. Med mjölk då. Vad gott. Ja, nu kan vi ju äta då. Jag ska bara fortsätta titta. Ni kan spola fram det här nu. Det blir lite tråkigt. Men jag vill inte bara hoppa över allting som jag gör. Annars blir det tråkigt.
Nu ska jag fortsätta spola fram för det kan bli lite tråkigt. Men vi ses. Hej, nu är det klart. Nu ska jag fortsätta till skolan. Så jag ska ta på mig sakerna och så går jag. Men det här var min morgonrutin innan skolan då. Så ni vet hur jag brukar göra liksom innan jag går till skolan. Och det. Ja, men då ses vi. Hej då!